Hejsan morsan, hejsan stallen. Här är brev från älsklingsgraven. Jag är kul på kolonien. Vi bor 28 gangstergrabbar igen. Stora racket, massa stängar. Kan vi skicka mera pengar? Det vore en god gärning. Jag har spelat bort varenda gud på tärning. Är det roligt? Vill jag lova. Fast en lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig. Han lånar inte han, han behöver mig.